att pressa sig in i mitten här öjlefolk, helt öjlefolk. Nej, nej, här är det ju för mycket. Ja, tack. Till jag alltid att ja, först välkommen till Effodeildist, stevnedist av Johansöke att förare och till mitten Sorgelige och HP. Och jag hade ju tänkt bara mål, nej, livstillingarna upp på den vägen till hemmalige till Marius Bensen och Malnon. Utläggare är Daniel Gottfried, Rockby Johansson, Boe Elsson, Hede Kerpo, Paul Ingasson, Jon Kosta Poulsen, Stefan Radosavlovic, Teitur Olsen, Mats Joakim Wallberg och Jon Åke Jakobsen. Av banchen är Karl Jakobsen, Eile Brattaloy, Teitur Midjord, Ragnar Johansson, Erika Magnusson, Teitur Justinesen och Jon Marne Lindskog. Och Gestner till Här mannar Solajos i Malmö, Teitur Matas Jesso. Utläggare är Jakob Robert Davidsen, Sebastian Pinkel, Hejon Hansen, Martin Bergvold, Trontor Jensen, Alexander Stanko, Barstal Vardum, Simon Samuelsen, Adrian Justinosen och Aremor Jonsson. Och banchen är det Bjarte Vitalis Mörsk, Daniel Pavel Lervik, Össur Dalbo, Heri Hjaltmår och Hjalte Karlsson Djurus, Paul Thomas Dam och Daniel Johansen. Till två stig som delar SB Lene. HP är 8 för Malmö med 8 för på 6 vid 16 stigen och sätta platsen. Sorgelige är 4 platsen vid 19 stigen och bägge inskär sig kanske sälja att hålla sig lysen långt upp och vara vi i här som det ordentligt stått helt där uppe i Göteborg. Det är inte så långt väck fram men så skulle jag ägna några stig komma kontina nu. Men annars så är det ett gilt huvud till att jag hörde att av utsluten om ärastämmen så leder det sig gott till en möjlig vinnare av dessa disken till att 8 linjer eller favoriterna i termen disken är att kalla attanfyr. Det är 6 som har Jaunleik och vi markar ju mot Repsreime efter här lösning. Och här i Vavon här var Norska Väster 8-2-1 sista visste mot Witchinge 42-0 och 80 kanske har lagt sig 8-3-0. Och så var det skalamännen som här var överraska grannarna hinmellan fjörden ur NSOI vi att lägga sig 8-2-0. Det är nog så löjen och slit och kunde jag visa sig att passa fantastiska väl till en möjlig vinnare av hästdisten. Om få en är om det är en vinnare till fogar så ja. I alla fall är Alex Relice klar och flöjtande av Bruxelles gångt. Och till HP som spelar i Kviton och kväll som släpper att lägga fyrre. Nu kommer Lutzindra och låter isen här inne. Och det är linjevägen ska lycka komma på plats så är det klart att börja här på startväg kommer folk gångande in här och stadion öde det är proppfullt mittfyr här som också stanta utdrag hus någon så det är att ut av armarna som sninkar sig runt här är så inte täck och en men det är för att komma som går hårt i en öron bitchestie. Så var det isen helt upp ofta där men det stick var ju samman så tar nog på blöa uthalt låga väl. Hoppas jag börjar vi att lägga en långa boll framåt ut av ett lån till inkast till Soringanor helt vi hotna flatje ut i vänstra suje. Daniel Gottfried är så klar han. Att lära fram till Paul har han kommit till honom. Så missar han ut av honom inkast. Det är Adrian Justinsen som rent jag vara naskar här. Bollen är fram till Boa Elsson med här som Hejon Hansen i mitten. Lankar boll att lära fram till Simon Samuelsen. Ute i vänster så inte hoppe men Teitur Olsen kom mitten fram till Stefan Radosavlovic. Vi kom på Richard men han fel lagt han ut till en sorink.
Smekkan av en hoppgjæra, Simon Samuelsen atter til bakken kjasser. Han har lagt under trust og sender en sending fram, og så hardt til at Pinka kommer få ha seg under kontroll. Og så kommer Marius ut om malen om helter. Stanko fremst en over, den har jeg trusta. Det er så lumpeslått låt, det er pura stittlig, og så kommer ordentlig kastevinter, og tar jeg godt synes at det er best, kanskje ta i bolten for helt langt opp på loft, så stekker han fullstendig av. Og så færder han koppler, Svingmåne, kanskje en Uysan Naskor og Ritsen og Jan Aka Jakobsen. Ikke så det genererer så øyelåt, Ventrum, men han er jo et låt ut etter mot Åsvannen, mot Malen og Jassoringen. Annars var det nok så stort til at ta i Morris Ross kom rennande innan Vøtland, Aron Leikarne kom inn, Hendru Loft og Røndja Øs og Asgar Fjöltna beina vi, og det i Sverige etter vi har klappa og råpa heiersråp etter noen, og så kom Sigfrid Clemensen beint at han av, og han ble dukter under i boen, og det var nok stolt det. Jeg tror ikke, han smulte seg ned, og han sett i hekven av høtte, og han var i. Och Järner spelar han ut till så släpper Soren akkurat mittel här får han lagt en sändning framåt men här är ju Jan vill innanför i offside. Spelar kvar vi igen. Finkel renner släpper sig fram om farman ser men den har gått för mittel långa boll fram till Boa. Ser han inte under kontroll. Kör frust på kallt igen men spelar kvar vi är. Stank kommer nästa jobba. Spelar det hopp kvar eller shot kanske ut så shot till att alla barnen kunde få kontroll av bollen här. Här är och kvikar sändningar men Vintron han är alltså av vi ute efter och det kommer öjlig färra bollen här. Trompe Jensen hängsliga Vintron med fram till Adrian Jensen med Strand. Erik på att Pauling kan såna gå fram till Atlantic Boa. Sparta av man har någon hoppar upp här och skallar ner över till någon. Inkast Soringar. Rockve Johansson. Tekran, nej, han leder han kanske lite till Daniel Gottfried. Vinstra background för fram vi attacka. Lägger han fram av Boa Elsson. Nyttar vi Atlantic Rockve för han kanske över till Jon. Har tacklat om bollen här, Rockve häver han och tar för bra som matchen träcker upp mot och så smäcker han till men han träffar en hoppjära och ut till det första hoppmålsparket. Och det någon där centra tumult där har vi lägger och släpper inte ordla fram om markerar lägger där och de sparkar bort där och tar Jamie väl som gammal och släpper så där stora skott. Sen det går höra så får det på Soren gammal gå han stod där för avskara platsen. Det är Rock det som är just klar. Nej, det kanske Jon Arche som gör klar med på marknaden. Eller Stefan kanske. Jag vill kalla honom men Kaite Jesson är där och loftar. Det var Stefan Radosolovic som var ute och skjuta hästspel. Sånt det annars var Jon Arche Jakobsen. Rendo Stanko. Marius var kanske kom långt ut mål men hej kontroll av zon eller gå. Soren kan spela såna mitten här att triverne. Vi har pressar ju högt uppe. Långa boll framåt mot vänster mot Paul Inkatsson. Jon Roda vi sen ner släpper shortla för vi Paul fair full kvar för vi har fight i med Paul bollen. Fem mål bort av matchen. För in banan. Nej, jo att gälla han för honom. Nej, jag fel han skulle se. Att fighta sig ner Trump igen så vill det väl att vi och fighta sig ner och tackla ju Iron Paul slapp till skott. Och ja, nu har det att mål är sen så och vi sända norr så det gör väl.
Så kan det vinna sig halvnadspark. Ja. Ja, det är ödläge bant nu och bant mot mig. För alltså att om mig nu. Ja, här hoppas jag nog redan få han ut mot det. Det så ju. Och han kör fram till Snacko. Så in samma fram till Pinkel. Så de går på mittelnatter. Flatt till Rako Johansson. Lagar på fram till mig här Anton. Soringur. Tajt till Jesson. Fram till Rako Roa. Snacka om det, lägger han ut av bordet. Armor Jonsson bränner sig en inlägge. Så med samtidigt brukar någon, men här kommer så här mittel. Stefan upp, vinner Boston. Brukar han lägga boll framåt. Då är som vinner duell och partar vart om. Och så tar jag som ett mål. Ja. Ja tack, här är Soringarna som har rönt att lagt center större trusta till sälja ett day på där här som har haft annan och trea bolts avslutningar och ankor 2009 och 6 i botten och en stor trunka Janne bant för boy och här monte en lång sändning från Stefan Radosalovic fram till Bo Elsson ända vi är Barstal Vardom och Taite Jesson klocka ut och jag hade tajt smäcka bollen av Barstal och upp på loft och vintern Arnäs och rest. Blev ett öjlot låt i motor husnon i västra i stora. Rättliga låg vintern och pickla lite och så lika långt. Och finaste fotbollsspelare men det var en liten löt här som Boston hej hotla för alla möjliga ställen. Vi ska så läsliga då så vi jag kan roa och om man ser sig han blev över till att bo i sån här frikan arbetet med. Vart har varit om är till Hegen Hansen som är näka långt atri än han plattja vara atri backplatsen om vi synar av Bartale. Frontor. Den här tämjan. Framåt till Adrian men förlagt framför igen. Så hon kan komma till honom. Får han fram till Stefan Radosalovic. Oj, så han stoppar in och i skulle så han får hött in och i bantan. Det var öjliga Harlot, han skulle köra med bollen affär fram vid sidlinjen och tar var det inte signer att löpa upp och sprida kvätt och i han atläser. Anche korta lofte spel ja det har inkast givet till HP. Det tar fram efter så kan gå mittlån fram till Stefan Temran givet till Rockva att han fram till Paul men en god tackling för Jakob Roa men så där stannar gå för som flickman tackling för såna reaching från Paul Inkasson ut mot Bornon och Harry han så Power ut till inkast. Inkast är till Soringarna, det är Rock för Johansson ska ta det till är näka att han för brösta matchen ute i vänstra sida. Och bläcker han in i fältet här i Hegen Hansen, lite Barstal vart om kaska ut till Rock för åter vi hött någon in mot Mats Wallberg som fram vi. Danna Gottfred fram till Paul Inga som rönnar temmen av brösta matchen här till Hegen Hansen för keeper han lagt och beloft Stanko renner nej, han får inte fatta någon. Men det var samma slag.
Han fick han inte Soringarna finns han fram till Jon Krossla Polsen. Men här fick Stanko så skumparna sönder så att fick inkast på skjuter. HP är inkast på midlinjen. Adrian Sinsen för omkall. Frispark till HP här man nog vara via Soringa hållarna ute i vänstra bordet. Och tar flyttar nog men fram vi. Tar höj över för här här Barstall här. Pinkel är som då för stanka över in i fältet nice ner. Här kommer in sparken för det. Mitt för det Marius boxar ut och tar väl fältet framåt och smäller mitt för. Men där ska ut ur fältet någon. Mats Wallberg ut i Monomine är det HP som är ett inkast. Jag på Rowe. Jag på Rowe Dawson, långa boll framåt. Rockby Johansson hade när Pinkel fish tantan. Ända vi har Rockby. Jag på Rowe för en åter. Så den kan få en center ut till Bergvold, lite grann ut motor. Armor Jonsson till Stanko, stankar ut bort till Simon Samuelsen, den lite fältet men här är så gärna om att få körda tantan och om man missar Toron han fäller ut på loft och vintern tar han in mot Pinkel som smäcker till västvinner med Fleisch vänster mot quickliga och han får ut av ett mot till Malsback. Nu här han hot till att vara losande mer av Hurung Kvillon. Jag genererar att jag bollen för lagt i romanset så hur det hot till genera. Det är ju ändå man kan gagna det där när vi långskott om öron. Men det var ringt att ta i låt undan så ska man bli aldrig kan det vara öliga processar för inte bollen skulle renna undan där va. Men det hinner väl kanske är lättare, liksom lättare att spela emot det. Hopp jag när den så långt sen framåt Simon Samuelsen i rummet för Petrus ner. Han renner stadigt mot Wallberg som lägger upp och skallar ut av till Hotna. Hotna svart till HP. Och det är Adrian Justinsen ska ta det. Det är ute i vänstra sida. Så där är innan skruva, det är en högra bandskytte. Det är gott låt, vi ser väl placerat så kan det bli farlåt. Han skjuter han, inte så öle högt det svinnar där skalla vi närmast stånk. Och så får han ut av vattnet hinnerna. Inkast till HP. Simon Samuelsen, han leder han lite. Pinkel för att äga. Jag spelat i 14 minuter. Jag har sen desto någon i stora. Och stod han 1-0-0. Pinkel, langa boll på loft. Långt in för det. Och på han nu för han mot mål. Nej, Marius är där. Traffan är kört loft. Jag hade haft där. Hegen Hansen runt sig igen skottet men traffan släcker så han får bara så är man det på loft. Han lagar boll fram till Bo Elsson. För han fettlen har inte kommer ut. Han akkurat inte tajt för han. Och till Martin Bergvold som hamrar han upp på loft. Och här för Tight Olsen hade jag bollen fram till Stefan med bollen har nog varit utanför det. Han är farlig Bo Elsson han renner efter Ötlund. Inte helt Olygur matan om tja en sån Leicester Alabara som vi kände jag känner stadigväck men kanske sälja fra i fjör här som han fick allt att rycka James Vardy och tröttliga och hur finns ju senast med ordentligt hålla målskott in i nice och så kan han spela Farlo Metamine bollen färdig Pinkel men så vinner Jon Arche Jakobsson bollen fram till Bo Elsson ledde han färdig Polen kan från Polen driver in i banan och får långt fra sig. Här är Tronte Jensen kommer mittlom till höger. En långa boll fram till Simon Samuelsen men tycker om man begynte göra den i George för kan stadigt svätta honom. Väntar de till han. Väntar till han 8. 15 nästan 16 mot Färnor och ännu står 0-0. Det håll chanser till Beje Holt ganska lite center
lydes inte mer till Sorengarna, men inte några helt 100%. Målläggare halvt jag. Bollinga som hött någon fram till Duay som Sven Kock. Fattar vart dem till Trond Jensen, till Hegen Hansen. Armor Jansson för så sportande fram vid Stefan Radsalvic. Så vill han stäcka dem inne. Peter Olsen och Sorengarna smäckan Svimma Samuelsson och utav till någon till inkast. Peter Olsen inkast nu. Atlan fram till Stefan, men Hobben kommer till honom så kommer Sorengar med honom hötte Stanko lägger ner till Adrian Justinsen. Slätar boll över om mista mine med här fighter pulsen ner blockerar Arn Johan Rowe för Petron någon men det gör han så Tlendans lägger ner till Trond Jensen att till Johan Rowe så blir tätt fält där att till Trond chip in i vägen till Pinkel men här gör han ju hötten och för Pinkel jaxar han. Men ja han får så inkast på skjortor tätt på hatten flagge. Ute i högre allopsöje. Pinkel teker inkast shoulder. Nok folk är färdig in i fältet. Och att det pura stilt så det är inte vintern som hjälper den här svinnar. Inte så högt det som helt men att det blir färdigt in i fältet och för vapen har fått den där frågan ut jag menar Johan Rowe lägger ner till Trond Jensen. Du är som är framme och jaxar som vi känner han. Helt att till tight just som normalt. Han blir folk färdig ut i vänster så ju. Lägger långa boll att han in i vägen till Simon Samuelsson men Mats Wallberg för här. Så där Stefan att lägga han ut till tight Olsen och få bollen åter. Men här kommer Hobben med och Monte ett nästa prikan inom vägarna. Jonas Jakobsen har långa boll fram att han till Boa men Farstal och Johan Rowe har kontrollerat ner. Utom till inkast. Ja, och vi har att akkurat är hänt några fjärs och gör så väl här Norge. Ja. Och att han håller mot Farner ännu står han 0-0. Och Marius Benson kommer fram och mina attacka. En målspark. Nej, frispark lägger han in i fältet. Hoppas gärna få att jag bort. Stefan Radsalvic, det Jan Arche, lite han på inte på loft. Rock Johansson i hött någon. Flit skische. Nog men så kan han vinna bollen efter för Hoppas gärna. Då är det gott rätt efter till Marius som har någon. Vi jaxar av som samma temp för att lagt han fram efter men han får ut av att mot linkas. Hoppas. Pinkel, vi vill Stanko. Det är Flauer. Ja, 2-1 mot honom. Slutback till Hoppas och Stanko. Martin Bergbold över till Trond Jensen. Till Armor Jansson. Hegen Hansen till Armor Jansson. Så får han ungefär. Här är inkast till Hoppi. Araga bröstar matchen. Det är lite långt in i fältet. Mats Wallberg högstör och tar fältet. Stefan Radsalvic. Men så är det Martin Bergvold. Rönnar på fram till Johan Roa. Så det blir Edson. Rönnar prickar fram om till Stefan. Men det är nästan inte. Jo, inte slår Sorengarna. Daniel Gottfried. 20,5 mot Farner. Ännu står 0-0. Daniel, det har stått till Paul Inkarsson, att till Daniel. Lite sen så gärna framåt, men han får ut av det. Och Jakob Rowe, han lite så gärna boll framåt. Pinkel vinner ner, men så kan han pressa Martin Bergholt till att göra ett inkast.
lägger han stått till Jon Frostla, att till Daniel. Slatt fram till Jon som lägger ner han vill till benen. Han fick en snutt. Det var inte frispark, det är inkast till HP. Först jag börjar in till läge på Jon. Det kan vara galet vi men tja Jon. Men vet jag att kanske var det en big link men nu så spelar sätter igång där tvättar. Trump Jensen. Lägger han att till målvägen till Royn. Han smäcker en långa boll framåt. Helt över till någon. Till Malspark. Tror 20 minuter för nu ännu står han 0-0. Första varton över till Hejon Hansen. Vad sätter Barstad. Så kan spela vid touchmannen lötne. Men tar jag klara att spela vi ontotal är sen och startar finns ju slit. Så han så släpper där om man släppa till inlägg här på att det är frispark. På att det är frispark vi backlänna. Det var Pinkel som hejar en gående tur fram vid bollen där. Adrian Justinsen ska ta det frisparket för hoppet. Nu är de stunden för ett varmanstand där. Alex och Leis vi där backar sen där. Nu kommer man se in i fältet någon. Så får nu från kvar Adrian vill att placera hända bollen. Alex och Leis ska lägga görs klaran. Mitt innan tronkarna snackar vi om några läggare. Så för frispark jag kommer kvar lite. Han sitter flatten för det och tar skottet manuellt men han är lagt och bom. Alexander Stanko knallar till men ständer inte. Nå väl passerar över och ett läge balans och tycker han lagt och bom. Får ju en halv minut för nu och en är så han 0-0. Ikke ta helt vittle med alle läggarna. Langa bollar fram etter fra Jakob Roa. Jon har ikke vi hatt noen bak på loft. Stort Daniel på flytten som passer dør Paulinga som temmer han at til Daniel, men bollen blir ut. Pinkel til Inkas Sjolver, at han i feltet, men Mats Valberger fikk vi hatt noen. Pinkel vi inkastene for HP. Stått til Adrian Stinsen. Adrian til Pinkel etter, og så misser han ut. Daniel Gottfried. Ja, og til er den. Jag har nästan hotat att doma lite sånt där, men har gärna pressa nu så minuten här där spetsar fram till gott frispark runt helt på detta på backlinjerna
och också skott kommer på mål i isne. Men alltså ja, det är atla mot mål om GTA men det får himmel högt upp så en ordentligt jättestor målmöjlighet ännu det nu. Några sån halvor, ja. Ja, tack. Jo, ja, kunde gott brukt och mål i bänt, men än är så inte kommer. Spankor nu att börja sig till en boll där tek på backlinjen som Pinkel gör det och vann han först park men his very nice. Vill det så läs det inte. Så läs hade väl helt rätt. Där kan komma efter. Solingan har något att ha spelar vi touchman Janne. Jon Crosslav är och tar för några minuter och fick behandling. Jag ska tro läs lika Arn Marius Sittergång så kan läs lika tacka vi han om kanske inte tror alla tvåna för något GTA dan ser vi han. Stäcker vi oss ner igen. Så släpper Marius att sätta igång. 22. Vad det vill säga om något för nu än mallest vi står då. Och Vintron han arkar vi först. Först är det pura så stilla och nu akra en kväll kom akra där han skedan på loft. Så han bara back ut av vattnet. Ojla ringt att med om för bollarna färra att det färra på loft. Jag kan färra akra fram här man vill ett la färra där lagt i syna ja. Det ser man så först och kanske hävda hotell att sätta sin dam och isne. Så det är några sändningar som färra. Akra parra gå vet. Trond Jensen med Tamine. Rönnar sändan ut på till Armor Jonsson. Atlar släpper till inlägg där gärna isne och tar blue till Marius skott. Så Marius boxar på loft och här så Daniel Gottfried i hatten om bollen ut till Hotna spark till HP. Alltid. Ja, Hotna spark dömt. Adrian Sinsen ska ta det ut i högre suje. Här höjer män nu är sätta fram. Egen Hansen, Barta Vartom. Stank över där. Armor Jonsson kommer in. Tar ut att skruva hetsvärnar. Och ut till inkast till HP. Träff av Jörnarslanchen är halta Paul Inkasson som skallar i botten bort här. Pinkelver sätter som fastor inkast. Tackar här ute i högre suje. Så är det tätt på målet. Lägga långt. Inte så väl att den hetsvärnar. Att spelade Vintron. Puss. Så sända Sonen kan lägga på fram till Bo Eriksson och han fyr synkande framåt. Men sänder John som han attlar fram Trond Jensen till sin chans för att center Skyve och udda till något inkast till HP. Men han är alltid klar i affära en sport på några gå 100 meter. Ligger där framme och är vi marra för HP-vägarna. Så där inte kunde följa sig tryckar. Här spelar så Killa gott på sjustund ner, Hein Hansen, men tror jag att till Barta Vartom som mitt för utanför plats i matchen. Över till Hein efter. Det är ut mot vänster. Atlar han inom vägarna till Simon Samuelsen, men här är Tyler Olsson i hatten, Roger Johansson utan vidare, men Stanko kommer med lån. Bergvolt ut Armor Jonsson, men han missar han ut av att till inkast och Soringar. Jag har just centralt ner till avsparkhjälpen efter. Det har blivit center stilt runt om mer till att det händer inte så helt förfärligt nog. Men spänningen är öjlig. Här följer man av först. Nu har lagt bort fram till 2 Eriksson. Barta vart de störst i hötten. Hållningar som tämmer han med Tamine. Lägger han till Daniel Gottfried. Till Jon Aka. Till Marius Malm. Tank kommer fram i pressar. Pinkel rönner upp honom. Nej, jag har inte samma sen. Och Mine. Här är det. Trond Jensen, men Jon Krossla kommer med lån. Så han lägger bort fram till Boa. Fabian kommer med lån. Pinkel. Tack för att höra på. Pinkel tar shoulder inkastet fram till Simon. Efter till Pinkel. Den där chippen ut så inne fram till Snackholm. Men han fann där. Oj, så fix ut av Vattelnon till inkast och Soringar. Så är
Lite 15 minuter, 14-15 minuter efter av fyrhållet. Det begynte att skymma. Pollinga som heter någon. Framåt ja, som har björn i mittlen. Adrian Stinsen smackar det fast och han stussar framför målvakten som boxar nu till hotmålspark till HP. Gott skott av Adrian Stinsen. Martin Bergvold fann han Leisan en 15 meter framför brottarmatchen och han gör det träck och smäckar till. Tar själv hotmålsparken för nu där klirar väck. Jon Krossla fram till Boa. Boa har en mot sig, två mot sig, men har bollen än och vinner inkast. Inkast till Sorengar. Tighter Olsen för inkast nu. Det som spelar efter. Det som Destron har bruk för en mål för att öppna sig ordentligt. Så trycker vi att slussarna för välja för att öppna sig. Långa bollar framåt från Jon Aka fram till Stefan som Temjon kicksar center så det ständer där hopp in i vägen Pinkel. Så kicksar här vi inläggen för Realda som Samson touchen i runt i få bollen nästa vid hitbordet till Stanko. Men det blev fint för när Sorenje. Hobbar mot så på inkast. Så vart till jag går över till Parstal till Hejon. In till Tronta mine nu. Mycket inte någon för Lutz under Mara Plus nu. Och det är också farligt att göra en så donar en bollläggare nog plus med fyra. Att fick Tronta bollen nu lägger han ut vänster till Armand Jonsson. Tämmer han här, har fått mot sig. Släpper han någon man till Atlan i Ödelfjörden. Nej, han driver ut från. Adrian jobbar honom. Lägger sig en gång av bollen för men här är Mario som Malmö klarar och loftar. Lägger han shot och spel ut till Daniel Gottfried till i vänstersiden för framåt. Som samman sen Estram spelar bollen fram till Paulinka som för han efter i början. Simon är i höllen honom. Daniel för start väg bort honom och så en glöjande tackling med Jakob Roa och Daniel. Och Daniel ända vi vinner sig ett inkast till Soringarna. Väl färre fram av vänsterbacken tja Soringon Daniel Gottfried. Rocco Johansson teker inkastet. Och det är utroligt vi en halv minut av fyra halvlek och en så står han 0-0. Rocco smäcker han en fyra. Pinkel. Och utanför fältet är det så här på som rönner sig vid en placeringslangskott. Jag vet inte att det är så mitteltänk och typ blir det utlite kanske att det samma för näka vi synar av. Kanske ombestämma inte och så blir det att det är ofta tar man inte gör som man attlar att göra bara vi så blir det lite ofta så är Holkon Chalot. Men det var gott för det. Nog så frujor kom till knalla till först för. Men jag tycker vi har inte möjlighet till att lägga ner så akkurat som måste han så göra och så blir det så mitteltänk med placering på och en fluktare. Så den gamla här under bollen fram till Bo Elsson. Sen helt jag fram till Jon Krossla som 2-9 och för bollen fram till Stefan. För han är inte ordentligt in till Bo Arthur har Björn Tagiver. Till Ty Jesson spelar roll ut till Hein Hansen så spelar Björn Öla nonchalant där efter vägen. Martin Bergvold roll ut till Hein Hansen lång kan boll framåt. Den har gått för över här. Pollinga som är starkare än Jakob Rowe. Kärma Wolfton. Mats Wallberg gör för någon. Så det där har gått för till vänster. Stark av i modion och stoppar han center. Så ju sagt att helt stora frispark vi här men dömt. Och det är till Sorengar. Och det är bara att för mina sen till vänster så ju. Jon Arche Jakobsen ska ta till frisparket. Han smäcker han också mitt för in i fältet och han släpper för att ju till Ty Jesson som touchar center efter honom. Och han får ut av bra match och kippar han hemma lagt framåt. Tight Olsen tämmer han. Rocco Johansson tar mot mitt för långa boll fram till Stefan Radsalovic, prickar han åt till Rockva. Så den har lett en boll fram till Boa, men här är Bartla Varton Hextor. Och som är med inne här, vid Soren gammal han Eisne. Inte nog skipa
väl flotande fotbollsspel som också så från bakom förstånd det är synd att säga. Det är ganska vintern som över på arka att nu som spelar med puss men alltid att ta här bollen ner i hörnet så tar där öle ofta Lucknar outjurer lägger alltså. Jon Krasland lägger skjuta bort. Ja. Klickar här att ta frisparken väck. Schemman och skumpar under och skumpar så att ta fram till Bo Eriksson som akra inte slapp. Att hemma hade bollen till så här han blev läser som fick han bollen innanför vägarna. Det har man nog gjort pushkom men han skjuter på allt och han skorar nästan på allt där snä. Det är nu senast nu så kvist ja. Kvist också att smäcka fram till Bo så det möjligt. Han är on fire. Lifelan för det att Sinchoman i skiftrummen. Har bjärnar tippa långa bort fram till Pinkel. Dribblar fram vid Flarman och fyr spelar häckle ut och Samuelsson som nu är ute i högersjö. Så kan vi göra till Johan Roa. Johan Roa smäcker han vinner här. Johan har vi hört någon åt fältet. Från till smäcker det. Men han vann så långt efter vi i kroppen om att det var lugga vi han läser nyer. Att han får himmel högt upp om. Mot han kunde jag lagt sig center. Mario Boston och helt honom Mariner. Och spark till Sorengar 23 vid en halv mot Farner. Ännu stod han 0-0. Mario Spensen långa boll framåt till Bo Eriksson Timran. Mittel 4 hoppar här. Färna bollen fram vid. Nej, det gör han inte. Hoppar får lagt han till Taja som han gör sig den han är bakt. Oj hölm och lägger någon alla sammanförna. Där är det vittlar i vår kvartar för det vi har bollen till han är oj reven av bollen för jag är vi i ena så här Bo Eriksson. En ohygglig arbetsinsats han lägger för det. För han så det som man säger och det är imponerande en så ung lägare för som och på tror. Ja, kan man säga. Mario Spensen långa boll framåt och hör att och det fortälja några först görs väl. God chanser till Sebastian Pinkel välter igenom. Och jag har inte väg i höllen och Mario Spensen lägger sig ner och höll honom. Men god run för hoppet. Det är en gång för en gott. Rocky Johansson. Frispark rungar med Tamine. Han får en gott träck av Stefan Ratosalovic in och Johanne här. Tar så ungarna för halvnör och något så jag nedla så. Men det släpper till backlinjen men det är ett nice switch. Frispark till Sorengar. Jon Arti Jakobsen är först. Nog folk är fram vid. Så ska linjevägen lycka till så har vi åka ner. Vad ska det dreja sig om? Ja tack. Här är frispark till Sorengarna till Jon Arti som lägger en boll in i fältet. Så vi tappat här och hoppas på en ordentlig clear en Pauling som timrar ut över fältet. Släpper han kanske till skott. Geran och han till en 34 meter bom. Det första ja, center en Holcomb möjlighet kanske. Första Holcomb möjlighet så Sorengarna nu i en goal lötet här annars är Hobbjärn som har haft några från Holcomb kvartar ongan helt 100% än och tog är det alltså center ja så jailot mer en kamper om kompromina nog frispark och roll på skotch om för enaste frispark och kanske kosten för att komma kvar lite men blir irriterad och så utvecklar kampen sig till
till okkur som inte något som okkur vill ha. Domaren eller linjer var jag som tossa vi omkring Askoare här tätt vi skulle chasurung någon jag vet inte om att jag snart här drejer ju om det kanske också sak som där domt nog så illa. Så det är mer sort här som fyller ivskrifterna om man kallar det. Det så här oj en full tackling. Golfkort till tight och sen halt igen full tackling att han från 41 minuter var nu och för att Armo Jonsson kanske en ortas tackling att han från Adrian Justinsen fick en bakalore här men det är bättre kommer han på benen efter. Uff. Han tar det. Han tar det ja. Han tar kunde ju mer men hon gav gott kort till SVR. Och han kommer på benen efter så klar till att ta frisparket. Hoppas lite nog få fram. Det är för rotot inte Loire. Adrian lite in i fältet här för Marius kommer ut målen och leder bara bollen färra ut om till målspark. Nu är efter en låter vi purasta vinststille. Oskar letar sig nu in i huset och får sig en god kaffe om man hittar sig bara. Jag hör det ja. Jo tack. Till ja, jag är yngst att vara mer att fortälja men här så att säga stillstand och det. Stanko rönnar Bergs Jongnon över tacklar och så där Pinka som rönnar Bergs Jongnon. Men det är tjukt för det. Det är händer faktiskt inte säga något på annan mine. Här är tacklingar. Skumpan och checklast och ja, inte det helt stora fotbollsuppgift det måste jag säga. Nu rönnar så en smäcka en annan boll fram till Boa Eriksson. Här är på. Vi tacklar över. Fyrt och bollen natur. Lägger han så igen in i fältet. Men Ted Jesson kommer ut och loftar. De annullerar för en annan kan man nästan säga. De träcken i HP över till annullerar Sorali och motsatt. Och kanske Suchukur en Jon Frostla som inte är helt 100% efter han här snotten han fick i Janne. Tror vi det kanske öle gott för honom och Sorali någon att få en stäck nu man lite löt och få Benjon i ordan för ett annat center materialen ganska och som man klarar till att krutchas den sista 45 minuterna. Det är väldigt spännande. Det är nog på spel. Och PP har ju mancher klassiker alltså ne vi hoppas och en pastor lever stadväck i alla för time som är autorer ja. Det är alltid det lite speciellt. Jag hoppas jag vet inte man vill alltid för utgöran. Det var släpp för utgöran. Motor huvudstaden. Det är som han släpper inte fram Parstal vart eller vad det egen han så ganska häsvinnar. Jag vet det. Sparkar nu av vattnet. Där börjar de från en meter här i vattnet. Och här var så bruk för en normal för jag får öppna för hej det nästan du chans vinner av honom. Pinka pressar för jag vinner svinkast, det gör nice nu. Hoppas nu gör shot ja. Så kommer så en gång med Lund, så där full fart in vägen. Jon Krossland, långa boll upp till Stefan Alsalvich ut i höger sida. Han är Boa för mittfältet. Här kommer Pauling alltså nice ner, driver ut från och så ränner han smäcker med fältet. Han helt rätt allea men jag kan ro och kämpa så med Lund och Jon smäcker till bäst att han har flöjtan kom här för offside på lever bänt innanför
och smäcka till och fick uppkart för att smacka bollen bort så Alex Trolace 45-46 minuter för nu. Vet inte kan han markera ut och ut kan inte vara helt vittla. Lutz inte ganska en 2 minuter extra läge. Och en står 0-0. Trond Jensen en boll ut mot vänster så jag tycker vi kan ju lagt en så ska vara boll näkan då. Och det ser rättligt nog om att första halvlek som inte bjöa på det helt vittla och hoppa på att få synda mer av plummi i till i Örnhalage. Och ja, vi har sån halvtid att ungefär att stäcka för först och höras åter om man 15 minuter till var inte så där något som var att jobba i för så hon går stäcker jag roll om det. Och det är vår så stack och här för först. Tack för det.
nu ver lycka vi ja. Tar begynna spekla gang in av vettel nu ja. Ja, så föregår ja, det kan välkomna åter till distan här vid stora Effodeildin distan mellan Sorjali och HP. Ender inte mål kommer och det var inte särskilt några målmöjligheter och finns ju alltså jag tar första 5-14 minuter men låt nu så checka att vi tar nästa 5-14 minuter för att vi på till tigon som kanske inte vet det så är det som det som är strömtor in i hemmasynne tja kring kvarten och luncha have you say like real för en portal och ni vet ju om det kanske akkurat sen jag det skulle bli sjunt bra. Här nästan alla lägarna kommer över till så läs några i mitten där och ta så vidare. Här onchon brytning som är så till Abba Leon. Nej, här onchon brytning är över. Några lägar har hit upp. Så bara någon. Och istället någon, men onchon som är helt allvarligt. Och hopp jag är sent till att hitta upp vidare. Och en är färdig ur boxen och ger sig klara, men han är inte ordentligt klar till utskiftningen. Så nu kan han smäcka langa boll ut till Boa Eriksson och han tämmer han väl och har Barstad Richardson och Barstad skompar han så det kanske vara det Hejon. Hejon Hansen, i allt över han. Och tog ju frispark till Soringarna. Och här är något gå skjuter. En av dem är Jon Archie Jakobsen. Tar vi vinstra bankskytte. Han kan skjuta på mål. Han kan lägga den i fältet och alla lägaren 8-2 är inne i fälten om. Hinner bara att vi mycket inte någon pass på Stanko. Valmaren så han det efter målen. Så ger Jon Archie Jakobsen klarar han att skjuta det här frisparken. Så läser vi flöjta. Jon Archie smäckar till. Långt efter i fältet. Kanske fortsätter på mål igen. Ja, det är det. Det är just som loftar. Och ränner ut mot brottsmatchen. Så det är kört att komma på plats. Det här är nog till ett gipp framöver. Här tror jag vi hade någon. Jag vet till Hera Kerpo. Helt gör på fram till Jon Krossla som stoppar stanka om kort. Jon Krossla lättar fram till Bo Eriksson. Tämmer han här. Barstall är ju någon. Flatt fram till Martin Bergvold. Släpper för att bo i en Soringar. Pringar fram till Stanko. Fer han attor. Och Linkason höll någon med fer prick han ut till Adrian Sinsen. Han har fått visser en helt i vrin och borren som Samuelsen. Han får inte bollen till här kommer Soringar i mitten. Och så där fram till Boa Eriksson som ränner att spela sig själv för igen här men Jon Mike Jakob Rowe kommer i mitten. Att till tight. Ut till Jakob Rowe. Nej, här är Barstad kommer i mitten efter. Till front Jensen. Kanske Line har bruk för att kanske skifta center. Omrokera lite center för att öppna upp just det någon. Vi står inte vara nökt vi Janlajon till det ganska. Men han gett möjlighet för efter att låta i förkan Line och spelar upp till sitt bästa att så hitli för blåa tonna och för att låta till det är nog så tolv åt Anna. Att göra den där. Tar man för möjligheten. Så kan hoppa kanske till dömos skifta en allopa som inte vill vi i en atoi och så dalpo. Han kunde väl komma in. Solingarna kunna inlämna kanske skifta tight Justinsen in. Och omrokera center. Och är lägger i äsna bunchen. Men
det en ikke brøtt i leikgångene. Det på samme måte. Sunde stillstander, Sorunga Norrøna setter Sunde mer fast av nå, men sendingene jo ånøveren. Det går rundt i å finne Stefan Radens Halvvik her. Bolten for dem. Armin Jonsson til Hien Hansen. Og til Barstad Vardom. Nok så lagt plass mellom myværende boer Hien Hansen og Barstad Vardom. Medan Trontor Jensen kanskje at han strale stretcher meira atter i banan. Simon Samuelsen i Boston Martin flatt ut fra til Pinkel. Stakko. Venstra litt så han lagt ut og bort at han til Jokman Roa. Han fjerde han eisne. Temmer han innom Batchon, men nei, han helt til tørn. Daniel Gottfried helt til tørn. Vinner seg et frispark eisne. 34 minutter farner av Ørnholdet, og enda stod han 0-0. Og kunne truva i stående som her i Hindes nå. 60 vann vi markøyer, måtte oppstre med 2-1. K.O. fører 4-1 mot fullfring om vi fløter gjøre. Og her så 0-0. Og en annen distroliver til rivalen. Her Norge Vester være 8-2-0, men enda vi har tappet 4-2 mot Witchinge. Og så det Skala som nu, ja, han akkurat ferdig nu. Og Skala vann heller ovanta 2-1 mot NSU. En søte sier til dem, Sulko søte GT. Men ordentlig smiter til NSU som annars la vel vi i helt her framme. Nu begge Witchinger og K.O. søker ut til å vinne, så det ordentlig smiter til dem. Men hva kommer stiger til Skala? Her har Soringene vunnet seg et innkast alltid. Er det ikke innkast? Jo. Og Mia eller det frispark kanskje? Frispark det. Helt ut i søyene, ut i venstre søye. Og det så mye vinter akkurat nå, at Boston må halte seg av Nørrum, for at han kan skjøte. Jeg vet ikke for det Leon Krossla kanskje skal skjøte. Nå går vi ferdig inn i feltet. Det klart å skjøte nå. Her vil Leon Krossla, og han hamrer til, og han fyrer så himmelt til skolen. Du Fredsen som der treffer et lag i det. Det lyga vi at han får ut til innkast innimellom. Opp igjen er en langa ball framåt. Her kommer Soringandra og Skallam av nakken en hobbjere og ut av et til innkast til Soringar. Daniel Gottfried. Litt bollen framåt til Paul Ingasson. Vi hørte noen rønner å finne Bo Eriksson, men her Trond Jensen fyrir. Atter til Hegen Hansen. Vi atter til Heid Jessen og Malen. Atter til Hegen. Bo Eriksson, han jaksar åtrøttelige. Bartar Vardom. Langa ball framåt til Pinkel. Temmer han vel, vi har noe atter omskilt til Stanko. Stanko blir ut til Simon Samuelsen. Han frivla Per Armand Jonsson, drev inn i banan til Eion. Rattlar skjøtter Kjolvor, fortsetter, legger han ned til Martin Bergvall, som renner at spiller Kjolvan innom veierne, men her kommer Soren i midtland. Bo Eriksson renner skjermabåten fram til sin Kjols. Hoppjerne kommer i midtland, en langer ball fram til Armand Jonsson, han har klarer, og tog for han ut av midtland til innkast til Sorengar. Heiter Olsen fram til Stefan Radosavlevich, litt fram til Jon Frosla. Men Hegen Hansen i midtland smakker han ut av trappen kjørlåt, ut av midtland til innkast Sorengar. Og det ja, nu hörde man efter Oskar Fjelltema som hever blir nok så kurd renda distan til at det er veldig en omtalig damer av at begge linje færdig ikke etter oss ned, ordentlig, 100%. Og tog blir det ja, jeg vet ikke hva man skal bruke på det, men nå håper jeg nå har noen kvika kombinasjoner her, slipper fri her i venstre bordet, Pinkel, slipper han til innlegg, Ottar fri innlegg, det kommer opp her vi nærmest stånd, men her var bollen enda i 18 stånd. Adrian Sinsen lagt flatt inn til Stanko, men han fikk ikke venstre av, som i begynnelsen av 4-holdet, han fikk ikke venstre av, ordentlig at han slapp i en rymelig gode støv. Vi närmast stod i obalanse och
och tog för skott i synare. Men här spelar ju gott. Här som Samuelsen lyckas här efter fram vi fler första brunch äldringar framåt samma vi Armor Jonsson så vältar Pinkal för igen. Nu kommer det efter till vänster sida som Samuelsen. Atlan in den vägen men här är så gamla för Mats Wallberg fram till Hera på. Hera en långa boll framåt Atlan till Boa men han får långt till han och för lycka efter till Tight Jesson Malon. Nu gör har Bjarne klar till en utskiftning. Det är akkurat med som vi saknar och vi har på uppställningen för att här kunde jag bröta det här så man där nog få en mer all uppställning man in och det är så då på i den grad. Och så det spelar på för att i solen kan så för att göra en motsträcke. Och kort ver nog. Och det är nog så ser det här är det mest spännande som gånger för sig. Här på Olsen om att bli Fangabrier där blev han nästan Armor Jonsson över till Martin Bergvold, långa bort ut till Adrian och Sinsen, tämmer han väl där men så är han tackla över illa. Ja. Han måste akkurat så för måste han akkurat men slapp i mitten ner till för nu. För jag lagt han fram till Paul renner. Han långa bort framåt där. Hoppar till mot det. Martin Bergvold vill pressa över. Hilton frispark. Så ska skiftas ut. Össur Dalbo ska in och utför Adrian Justinsen. Steff nummer blåst här. Han är alltså nummer 21. Nummer 12 blåst. Och Össur Dalbo kommer in mittfältet. Pinkel för ut i högersida och så är man Hansen i vänstersida och Stanko och Dalbo är i mittfältet. Så är det Armor Jonsson, Trond Jensen, Martin Bergvold och Jakob Rowe. Att han för och Tarbar Atlaste är så Bartla Varton och Hein Hansen. Så har vi ju bild ungefär Adrian Justinsen och vi kommer Össur Dalbo. Touche minuter är det finare Örnalaget en är så han avbrott 0-0. Stefan Ralfall ska höra fram till Boa Edson. Lägger han ut i högersida till så det Lukas Simmons till Tight Olsen och han lättar han för men han blir clear väck. Oj en så mycket för Arthur Butler men 26 händer ju inte. Så han lägger bort center framåt till Björn Krossla. Släpper från en man ner. Släpper han så kommer på ganska han lite fram men han får inte man ordra mål någon. Det är som om vintern här konstant fot till att arga center. Det var troféer center på. Lägger center på först. Om man mot Rosanon på första vattnet. Martin Bergvold chippar han ut mot så in här. Hoppar han hötten någon in mot mine här är Mats Wallberg och så ungdom till Rockfan för en puck frispark. Frispark och såringar. Och skal Marius Bensen taka sig av. Så frispark någon. Littran lagt fram efter, helt ut i bord i hinnerna. Mats Wallberg fyrir ikke ordentlig fættrighet ner, og så høvet til land. Til å snitte han inn i, skallan inn i feltet etter et næst ikke. Og han får ut av etter til Malspark til Håpi. Soren kan være verande framme, pressa högt nu. Trond Jensen kommer etter mittelen mye veien her til i åtta tag mot det. Litt så innan langa ball fram etter, her Soren kan i mittelen. Vi høtter noen fram til Rockwood Johansson, Temmiran, vi presser her senter, for en fall. Frispark. Pinkel. Tør det der. Halvtid, jo, at det er Pinkel. Mittamin er frispark til Soren Jon Adje Jakobsen. Lät det nu få. Jag må alltså att det resterande 12 minuterna eller så 30 minuterna eller så blir det inte mer lovligare. Det är så nöjas linje. Affär 1. Jag vet inte för ta en passion. 12-13 minuter för 0-0.
Inkast till Soringar. Tätt vid Brostadmarske. Ute i vinstre Alufsøye. Stort. Vi vet ikke til Planna Gottfred. Ut til Rokva Johansson efter. Litt så igjen inne i feltet. Leder vinten og rest. Så skallar man av någon men så langt ute att han fick fyra andra skallar. Mats Wallberg var högst där. Det är just som inte problem med att ta kan bollen lägga den ut till Pascal Vartom. Fläda bort framåt där. Det tackla eller blockera utav ett långt inkast. I 36 hever som kom något vunne i kvöld och då kom man misstand hoppet till Jarna vilja eisne av vunne vi att så ska man flyga ganska snabbt skott men han blockerar skottet för han ut han är än i spel varför han så är det så en kan få klara nej fint Armar Jonsson som var öliga i höger här och står faktiskt att vunnit så inkast på tror jag stövne. Plötsligt blev där pura frivis när första gångs beröringen och tar det starkt. Slapp sig någon Armar Jonsson vi som öliga kvicklaga slapp sig plötsligt till ett skott men bollen var så mycket långt från honom och så en gång touch ner att blockera så hoppar han efter fram och så fick han också inkast och nu det så halt efter det tar det just som i hoppman. Jon Hansen till Trond Jensen. Man kunde ta misstag som gets att läsa igen med hobby för affärer till Ötland. Tror jag att där vill inte lite att ha för grannarna på 60. Men det är inte nog där just till det i hela kampen. Det är Ötland inte nog som att rycka. Men det är näka efter att spela en. Det är Hansen in mot minnet till Trond. Nu kommer mer fyra att ha på spelet. Det är lika gott att spela shot efter gör i första gången som börjar gå. Mats Wallberg bombar han på loft. Det är sannolikt inte för det flådande fotbollsspelet som helst kamper över vinter och att jag kan jag lycka lova och säga. Martin Bergwald chippar fram efter. Alltså Dalpo ränner falla sig till bollen här. Rockvich i mitten. Tight Rolsen lyfter fram till att han boa. Varta vart om hött någon. Bemine är där Paul så vinner där. Sherman väl. Läcker sig med en öjlig herran boll över till Stefan och Vintron pekar så harst under bollen att han får lagt upp och så ger Sjurali en utskjutning. Det är Eirik och Magnusson som in och Paul Vinka som får ut. Och inkast till HB och kom efter att ner. Annars är fyllen någon att tvärs av att någon till nog vill isen tank Finland som tog bollen lagt upp om hötte Stefan. Annars är han också fri ute i höger sida. Inkast till HB. Lyfter fram efter. Ut av ett vad ska man ränga ut och göra så till att läggarna kunna få en uppläggning. Men det är så att kan säga så det är svårt att något klappa i det. Och så är kanske en mål att Boe som släpper kanske mittlom över till Jan som släpper inte skott här är Trond Jensen vill det väl vi efter dem här och prickar han ut. Jordan Stas så hamrar Jan till där i Charlotte ju. Boe var krynker här fick prickan in i mittlom några hobbyar här var Jan klar på ena vägen och så la smaka till men Trond har hela listan. Hoppas vart till Soringarna Jan Adi Jakobsen ut i höger sida. Lotti är ute där. Atler hoppar ner efter vägen där mot att stång så ska man men bara så där. Så finns ju en Noxo står han Sintemar en Holkon mållägga.
Och jag halte hade varit Daniel Groffred, eller var det ganska tajt Olsen som skallar i handlar här bollen på manualen. Gott inlägg från Jon Åker Jakobsen. Kan man ju se. Öliga väl. Här var kanske alla klara till att han kom mot närmast långt, men att han för att glömta han markerat varmen och så kom Attorn Kvilla och förra bollen i motorn motorhopp i malen. Har Björn lägga ner och ränna spelaren framåt mot Mine. Simon Samuelsen och fram till Stanko som inte kan spela vid som väntar någon. Han är uppgörande och ställer ut vid händer någon. Det är helt irrationellt. Det plötsligt kommer nästan stormkvillor och Aron det var blika lång. Är som ränner lite inom Habjarnar över till Jon. Men här kommer mittlån så ränner Soren Ganner igen. Inlägge men han fick lagt upp. Då några spelt i 9 minuter av Örnhallage. Stadigvæk ikke mål. Tajt Jesson i målparten. Litt rann opp mot Mine. Så Dalbo på loft. Den har gått fred litt rann Eisny på loft. Stefan. Och så smart att han över till Eirik Magnusson utav Vätterlund. Så har en hobby här som vi inled en kassa framåt. Här kommer Atta Sungan i Vätterlund. Här finner han igen upp på loft. Mats Wallberg och Richard Stanko och så för Erik Kjær på 4 där. Så som Hin Hansen lagar bollen om börjarna att han till Öster Dalbo men Marius kom ut mål nu. Norske. Malmaren tar Sorengon. Gippar en långa boll framåt. Hein Hansen vi hade någon ut till Pinkel Atlant till Stanko, Mats Wallberg för vi hade någon. Att det där Pinkel för det men så var Sorengon fäder någon fram till Erik Magnusson. Inte fäder en armbåll på Kastle hoppe. Ja. Stanko. Skärmar bort väl. Tar så shot flippar framåt till Östalbo flatten för det och Marius Fischfädren om han för vidare och hinner men är det så Tider Olsen för Fädren om han gippar han lack framåt. Det är luggar vi att Tider Jesson i hinner mål och för trubbelagar vi stäcka bollen om. Så några för han vi först. Jag vet inte om det är ordentliga långpostlyr. Skiftar 1 och det är nästan en klinker. Här är det vitt. Oj, så smal kan göra. Oj. Får det ordentliga. Och så svingar på en. Tider Jesson vi är fatalar i Elmering framåt fullständiga. Det var också helt göra att Bo Elson inte fick tanta någon här till så han skott ju ett toppmål. Vi är lagt utanför Brosheimar som ute i Skyne. Och så för i halva det var Simon Samuelsen lägger jag vet inte vad det var som Mr. Boston. Utom till inkast till Sorengan där. Det har lagt ner för det. Här alltså dal på för det. Skallar han ut efter inkast. Tättare hot någon vet om hästspelar. Där har någon plats någon och Jakob Johansson han ska täcka. Väl för Bo Jensson Tempelan! Och kan så släpper han kanske skott och i bläddar Oj, så finns ju gott han första ordentliga 100% målläggan. Här var tjukt för det men han fick jag vet inte i Jesu namn Gussian gör det här. Han låg ner kör flätor och så plötsligt var bollen upp under ivläggaren. Jag vet inte om han sparkar i den. Har Björn sparkar i stöcker ut att så kommer ett annat ben och bankt synar och sånt. Så hade vi en ordans 100% målläge. Nu för så Simon Samuelsen och sätter sig ner här. Och Mia Vettle han var ute i läggen. Jag vet inte vad det
Affa där. En hopp jag hittar upp i utifrån i shorts. Han klarar vissa skulle. Men här finns ju så äntligen en nästan helt story. Och låt mig hoppas att det först är 20 minuter eller så. Sen mer än det. Vi har fyllt i någon mer nästan ner till det är väldigt öjliga tamt. Det är så akkurat det. Så gärna var. Så det helt rätt. Vi har sen ända. Sen samma sen, jag vet inte om han är klar till att spela mig i Wust. I Wust. Det är inte ju klart till några utskiftningen, men han får nog kanske en 15 så tjocka över. Det är inte så mycket ut. En hittar överfören upp. Nej, han är klar att minna till långt. Malsparket kommer från hoppet nu. Långt upp på loft och ut av vattnet. Möjlighet som var Janne. Det var Atterbo Eriksson som fick ankersvängda fick han kröktan till sin. Det gör han 18 nu fram till Jan Krossland, men han får inte ordentliga tämmal då någon. Sen är det Armor Jonsson fram till Sundar Hamilton. Atlan fram till Österfall på den här kommer Soran Mittlund. Peter Olsen Astrom till Hera Kerbo fram till Rockva. Rockva tacklar sig jungle botten här så kommer Peter Olsen hon blir uppar. Soran kan ha inkast. Soran kan ha inkast. Rockva Johansson ska täcka det. Lägger han framåt där Astron Verna då släpper 25 som måste någon som lagt från honom och han får ut till Malspark till HP. Det är väl av inte nu Mariano väntar nu. Inte så öjligt men ett fett låt som kan avska bollen och sånt där. Peter Jesson i stranden på loft. Det var att ta men Pinkel för Hötjohan, springer framåt där, Mats Wallberg, Rendell vid Sund Samuelsen, för lagt han efter till Marius Benchen i Sorunga Malmön. Marius langar bort framåt där, att han till Boa och Pinkel i duell, för lagt han ut till Armor Jonsson, men Fredrik Kerpo tacklar han, för får Boja man att rätt. Lätterna så gärna framåt till Boa Eriksson, men han är akra och lankor och inte någon neighbor. Har bjärna på Petrin någon till Österdal på vid hela någon. Utav att någon affär för mannen. Att lämna ut till Sund Samuelsen. Peter Olsen. Teker inkast för Soringar. Flatt fram efter att lämna till Boa. Men Pinkel kommer, nej, Martin Bergvall kommer i mittlen. 25-60 mot Farner. Ännu står han 0-0. Och Peter Olsen. Läkar inkast fram efter. Jon som tämmer han. För Petrin Natter. Stackars under Brunon. Hever han helt ut i hatten och det var smäckar han och Armor Jonsson ut till Hotnarspark till Soringar. Och Jon Archie Jakobsen han får ut att täcka Hotnarsparket. Leie ett öjla gott inlägg fyrre destnon fyrre och här i Örnhållage. Detta sportet skulle ta första Malmöga som är Ivor Holvar Malmöga om man kallar alltså. Så det är spännande om att här för ett plats nu. Det är några mans inne i själva Malmö. Och så är det nära utanför. Här kommer Martin Tetvi närmast långt. Waldberg var uppe här. Bolton lever in. För fälten där. En löjpat där. Kastar sig upp i loft. Bolton springer ut av fälten om. För fälten. Jan Archie Sjolver. Så vill han ta en katt och frispark till Soringar. Trond Jensen kom på en katt. Och han fick kanske attacka för Sjolver. Frispark, Jan Archie. Det gör han. Fast vi får fram. Jon Archie Jakobsen. Gör sig klar han. Så smäcker han flatt. Inför det har han på Hötja fram till Snacko till Simon Samuelsen. Chipper han fram Atlant Snacko att med här där gott för Mittlund. Simon Samuelsen har Hötton och så för han kanske bollen över till Bergvall, ja. Och så där jobbar Rowe. Flatt fram efter. Pinkel vi här.
Och så vi han tacklar över men han fyr så prickar bollen fram efter till Stanko. Ute I borren här. Mats Wallberg I höllen honom. Så prickar han till Pinkel som atlas in mot väggen. Han vill tackla över. God tackling av Hera Kirpo. Ut till Hattmarsvart och uppe. 28 mot Werner och en 0-0. Effodeildin väglinje vita utmärka gott för att styrkorna tja motståndaren nere och anlägga på en annan. Och nu så hade man fart till HP. Över så lär ska lugga snacka med där nu är färdig att snacka så vi kommer hoppa patchen för det. Det är nog så mitt för det. Inte så harst skottet. Och mot att stång kommer han för ut här Aron lägger sig. Vet du nu åter gärna till HP. Slätar I hästvärnar. Hötcha solen kommer kämra och nu får han ut in med att du har spart till HP. Ikke så hardt, mer fullt innlegg og ikke så noe plummer. Og det så Simon Samuelsen skal renne ikke venstre allopsøye. Hinna skruva, lagt atre, for skalla ut til Simon atter. Han skydder fiskvinner av en soring og ut til en etappmannspark. Ute I venstre side. Take det over efter. Sen det 3-4 nu, men så kan han få han ut ur fältet någon. Ut I hinneborren. Så drar han där lite in I fältet efter Habjärnor. Det är han som ränner lite av i fältet, men Öster skumpar en soring. Och han är rejält steg innanför I offside. Och tog I frispark och soring där. Så det 15 minuter plus att läsa efter. Det är vi stora. Det är synd mer lov I Örnalaget än det var I förra. Men så är eisen allt sagt att. Vi som pressar av helt där framme. Vi har på platsen. Matbart till HP. Tight Justin. Att lägga gör ofta över men gott för han att släcka hit ja han var färdig att spela och så att Armor Jonsson var färdig ut I bollen men han var täcker upp Tighter Olsen la alert att han för igen och får jag bara till Tighter Justin George Fylon och hej så färdig I mitten nu tar han och smackar Boston lagt fram efter mittfältet stegen Stefan Panteboloft Stank over här från bak. Två där Lost Stefan till fjärde någon Stank och 2-9 tacklar med Stefan med bollen. För så gärna för boy från Jensen och till skott. Frispark till Stefan Radosavljevic. Tonalier onkur teknikare. Så når namn framma Alexander Radosavljevic eller Sasha. Och han tog det något ting för en fotboll. Jon Archie Jakobsen, lite bollen in I fältet. Så kommer av bollen först här. Här vill kalla manualen men det är så ner där. Det var inte så hårt skalla. Inlägget var så mycket bläckt och lente banta bollen av Mats Wallberg och så. Mest att lägaren ska knalla högt I av bollen ordentligt för att få affär av pjolorna. Det är inte allt så lätt. Slett inte tar man över. 4-5 hoppar han kan det inte någon. Så kan man ränna på han fram till Jon för en kort. Så spelar han över till Armor Jonsson som för Ilanda framåt här men här kommer Soren kan I mitten. Tighter Olsen sparkar han av Antalai. Inkast till HP. Och Mia HP hållna. Slår framåt där men Soren kan Urichen av dem. Efter inkast till HP.
Det blir kämpa för sätene. Det kan man så inte täcka från någon. Men pent fotbollsspel kan man inte kalla det. Och tredje mot Werner. Och en 0. Heiter Jesson för fram att tacka frisparket och Mia har behållna ute i högra bordet. Fitta tegnet som har renna efter mål Davis nu han inte träffar han. Nu brukar han så att då Alex så lätt ska lugga snacka vi han. Men Boston ligger inte det lätt. Det är nog vinter. Jag hoppas att lätt han lite så han måste göra upp. Sidne Bergong. Så läs så knallar han framåt helt fram på bordet och ut av till någon målspark till Suriel. Suriel. Tre mot Farner av Örn och Lage. En 0-0. Mario Spensen. Aj. Nu Mela bollen runt. Arndar släpper sig igång. Kan man bara smäcka till. Annars får vi aldrig kan på spela färdigt. Pinkar vi hade någon att lära fram till Snacko. Mats Wallberger fick han akta till Marius Malnon, Temmiran och det transferar fram efter Monomine. Där ska alla vidare. Så är det Stefan som sätter fyra här ute i våren. Trevlig in Monomine. Vidare in mot Herra Kerpo. Här smäcka till ur cirka 4 meter. 5-4 meter. Inte till smarta så att inte vi är nere att göra det här bra. Kommer det ganska kort långt ut på vad menar vi för jag spelar chansen större men ja. 35 minuter. Farner, 15 halvor. 20 minuter efter första läsa. Långa boll från Tight Jesson framåt. Det luggar vi som samman som blir läser här i vänstra bordet. Han fick bättre än nästan för så han lagt han in i mål men han vill att han vill ut av. Ölier som nu luggar låter faktiskt Frozen och Västsäter. Väster mot på haschen. Vi behöver inte sända dem för att Tight Jesson så öliga långt. Marius och motor Eirik Magnusson har björn kommit till honom. Så vi är det. Så kan komma sig in med honom. Lätt han i vägen till Boa. Boa för tappan. Hever han en utanför fältet. Är ensam handlar vid Trimon har björn här. Trever ut mot borren. Så har han fått utanför sig här. Kör på här. Han har fått viss innanför. Vill ta affär utfra. Läcker han sig in i fältet. Men här hen han sig för det. Utanför är det Tight Olsen. Tänker mot det. Skallar han framåt Jan Krosslav i hela någon ut till Erik Magnusson. Drejas bra. Ränner från någon till Tight. Nej. Stefan men för långt och Tight klarar har Björn sätter igång att trattor ut av att någon till inkast. Parano ränner efter på en infältet här för Jon Krossland Kolt lei här alltid men så kan han vinna bollen åt över fältet. Stefan har bollen här Sherman ränner så igen jag skjuter men är det inte ordentlig balans här och Tighter har lätt via Verka och så gippar han och han har bollen fram. Mats Wallberg Mats var värre här vi har någon ska han ha vant alla. Ett ödlot utspark från Tighter Jesson. Armor Jonsson ska ta nej han letar han över till Pinkel. Sebastian Pinkel. Så klart att täcka. Marken i fältet så kan han få första hötta och ta för det Bugge en sån att han kör till
Jon Krossla. Men Hobbjörn kommer till honom, front Jensen, lite grann utebor att han till Pinkel, men han fick ju kontroll av bollen. Utom till inkast och Soringar. Du är sån att det är bara han som har fram ska lämna handa bollen upp. Första vartom. Oj, så fighter Erik Magnusson. Och Fettler första vartom på kort. Första läge spelat bollen för sig. Och Ferra en liten snott där, fick en liten bagalora men tycker inte att det var så våldsamt. Ja, det är så. Barta lever för som natter. Inget problem. Eiker han där. Nej, jag kan säga vi har sagt visst. Tight Jason mitt förre. Fast att över mig Grinjon. Ska ta frispark för Hobby. Fast tror Hobby är nu framåt. Lite transition upp loft. Mats Wallberg vi hade någon fram till Stefan rullar pringa vidare till Bo Eilton. Armar Jonsson kommer med lån efter där Mats. Försöker fram till Erik Magnusson. Och så tvådrar in en tackling efter högsfärna det Rock för Johansson så jag för honom och Rock för koppar Öster Dalbo och Lickor Solver. Men nu kommer han så upp på fötterna. Frispark till hopp. Man ser med honom. Det är Swim och Sam som ständer på Boston. Lite fram in i mittfältet. Han får fram vid Ötlund. Tror jag som 2-29 här. Hade Össur Dalbo som 2-29 runt jag på en lång katra Boston vid Handarsång. Men för sent. Synd för sent. Eller inte var rör. Jag ska föra för Boston dom till Maspa. Men en möjlighet att hoppa. En att ner halvon möjlighet. Så ser man så att vi kanske haft en förra sin chanser i kampen nu. Hvis man tar alla sig kvart och 15 pers möjligheterna som är det. Och ta snart om tillsammans. Så tycker vi Atla. Tight Jason. Över till Hejon Hansen. Till Barstal. Atla till Tight. Så lyfter han på loft. Och man med och så Dalpo vi hört någon. Tight och Olsen kommer med till när för Royn. Lyfter han fram till Bo Eilton. Så här platsar den då. Han och Jon Krossla in i fälten om. Kanske Assen Raffalera Bo och Gerard driver ut från. Och så lägger han in för det. Och han är bra på gör så med där skalla kvar för bollen ner. Stefan kan han lagt han med. Nej, det gör han inte. Och bollen lever den. Bo Eilson hör han åter och ränner så gärna att finna Tight. Och så med en sändning att rum men det är ett nice inte. Här var det på. Han brukte vintern till att stäcka bollen och så han fatt pant för fötterna Jon. Oj, han skulle skjuta så kom han hoppa på en så han fick slash skottet och så där Stefan som kanske kom till men chansen får så försökte men tar ända framme Tight Olsen vi inkastar långt för det. Där ska vi göra och tar fält det med samt. Och så där prickar ut till Brackva Jönsson som skjuter i svinnet. Ja. Jag tog tjej bort motor nästan. Att Arda Löjvö kom åter. Och i Destiny behöver. Och nu då såg han som pressa. Det är några minuter efter till Destiny Löjvö plus kan ta in stormar för att lägga till. Tight just som vi matchpassen. Lika långa bakom med Mats Wallberg vi hött någon in man vinner där Stefan som tämmer till Rockva pringar fram till Jon men här är Barstal i höllen någon. Det är ju med honom att det är Tight.
2-4 minutter farner, og en 0-0. Langa bolter fra Teite. Og her er det Teite Olsen, Anna Broen, sånn. Så skjønner någon oj. Han tämmer han först och så löper han upp och saxar packa bollen veck och tar hötten och Simon Samuelsson som kommer mittlån så han Jarleje Simon Samuelsson. Och domaren beina vägen över han sa att Taito hukte efter bollen och han var han handlade oaft men så mycket allvarsamt att han ska ju ofta beina vägen. Nej. Utalo, han kom på benen utan hade faktiskt pinkel. Sebastian Pinkel. Nej, nu kommer han där inne, look inte på han. Han blev så frustrerad av mer. Så absolut ut, men du vet så vet inte det. Han är finnas ordan. Och jag får men tar finns ju bara en jogging tur på tur. Och så inte så för akkurst. Och så blir domaren Pinkel om affär dom till att det är ju mannagången tar man blir skattor och så att domaren är så stäcka. Spelar någon så ska lägaren och dom intill han för live till att vinna rätt. Men frispark till hoppet till Simon Samuelsson ska täcka. Tvärmans är sätter i muren. Och tar vi nog innan skruvan högra backar. Nej, men något efter att vanliga lägg du. Simon Samuelsson gör så klaran. Så släpper han att skjuta. Här var mot att stank och till en hoppjärn för hött jag först för när. Och här var en annan hoppjärn som ställde vid att rank. Jag hade stank och för hött jag och är mot Hein Hansen. Och så gjorde det av vattnen. Och nu är det så utskiftning. Simon Samuelsson förut. Och inkörmen nummer 15. Och det är Herre Jasmor. Herre, han har varit i Solrösbält i fjör. Han var i TP-hopp nu. En av tvärmon. Där Paul Beckman var hästning. Det tror det. Där rönt ju helt gott. Och nu är det så spelat in av bästa livshållpon så hopp i hästning. Det är alltid oavt att söka. En onkel arbetshästor. Johanne. Erik Magnusson, langa boll framåt. Halt ut bort till Bo Eriksson, tämmer han här. Och Arna släpper ett skott så får Habjörn klira ut till Tait Olsen så Sorengon lite in i fältet i åter. Här är det Hen Hansson i hötten. Ut till Hera. Här är för framåt här spelar in i banan men här är Sorengon tvättar sig ner och tackla. Så det Rock på Johansson, lite langa boll ut mot Jan Krossla. Tämmer han men för Charlie Fetter natter för långt från sig och så för han ut av vattnet Hein Hansen för att han var här. Ingat loppet heter på hotna flagge här ute i vänstra vägsöje. Tojon 46 minuter ifrån jag vet inte vad domaren nu markerar för Ekatoy. Men 1 minut ifrån att Ekatoy inne. Hur är som för man vägen i hela atromskje till Jan Krossla. Så prickar han långt efter och här där Össur Dalbo hängsliga atromskje vid hela någon till Pinkel fram kort men spelar kvar vidare. Han ligger och bollar sig här. Stanko höll bollen om mig han vet. Stanko driver ut mot vänster. Bränns så prickar vidare men här Twitter Olsen ner. Här är Kerr på höll bollen. Prickar fram till Bo Eriksson. Bo renner att hem men här kommer Habjörn i mitten. Och så karrar Hein Hansen bollen ut och så är frispark till HP och gott kort till Rockva Johansson. För att fettla Pinkel igen. Nu är nästan 2 minuter kvar av utvinne. Jag vet inte vad han markerar. Trutcher, 4. Anders. Jag ska säga klockorna framme. Men här är så 24 minuter kvar nu. Ödlefjörn är inte nog till ett. Boe fram till Jon som kippar han vidare så jag hoppas gärna kunna sätta igång dator efter fairplay, bästa fairplay-reglon. Det är Peter Gesson som fick bollen. Lägger han ner, kastar han ut om fältet så får han tripplan fram efter vinnen. Och kippar han langa boll framåt. Mats Wallberg Hexter.
upp mot mine. Här är det Martin Bergvold, bant på loft. Assur Dalpo och Rock Johansson i duell här. Rock vannarna. Här är på lite från Göteborg till Bo Eilsson. Han fer fäder inom men Trond Jensen kommer sig ändå med till och han utav vatten. Titor Olsen är inkastet, eller teker inkastet. Och här kommer Habjörn i mitten men här är klar på Bergjös på fäder någon. Och så brukslar domaren sista brusket här och det finns ju inte mål där det. Helt inte några särskilt av målmålagom. Och Line slapp att dela Stine. Stickvande fot av folk mötte upp till ständigt. Det finns ju inte ta stodlande fotbollsspelet ta vad angående tävlan om, men onkor spännande målagevär och värda häpne vi Ludsentor Myra så kanske ta kontosport målbort för ju. Men ja, det är inte något annat. Jag ser om ända det var inte en som man för minnas i alla år för gott fotbollsspel. Och tog alltid att för inte rolla för också alltid upp för att sätta att Hamnar Arthur och tacka för ögon och inska alla sorungon och alla som är komna vidcha Anna Goa Johan Söker. Tack för ögon här i Sora och gå höra till kapprover efter i morgon.